Då går vi vidare och tittar på hyresgästens skyldigheter vid hyra av lokal. Vi håller fortfarande till i 12 kapitlet jordabalk som vi också kan kalla hyreslagen. Ja, man kan väl säga att det här är ganska självklart, men det tål ändå att poängteras att betala hyran i tid är ett av hyresgästens stora skyldigheter här. Det kan vara så att man, och vi ska komma till det sen, att vad som händer om man inte betalar hyran i tid, såklart. Men jag kan också säga förresten att när är att betala hyran i tid? Ja, det kan framgå utav avtalet när man ska betala. Och annars så är det normalt sett sista vardagen i varje kalendermånad. Men oftast avtalar man kanske om någonting och då kan man avtala om vad som helst. Det kan vara den 15 i varje månad eller någonting sånt. Ja, då ska man betala i tid. Och jag kommer sen till alltså vad som händer lite längre fram här i den här lektionen om man inte betalar i tid. Men det kan finnas tillfällen då man inte vill betala. I alla fall inte betala full hyra för att man tycker att den här lokalen jag hyr, den är inte värd de pengarna jag betalar på grund av något fel som har uppstått eller någon brist. Man tycker att hyresvärden inte uppfyller sina skyldigheter och därför vill man sätta press på hyresvärden. Man kanske tycker att skicket har försämrats och att man därför vill att hyresvärden ska komma och göra någon reparation eller något sånt. Och då vill man inte betala full hyra för att man vill sätta lite press på hyresvärden att faktiskt komma och fixa till det där man tycker är felaktigt. Då kan man inte bara skita i att betala hyran för att då kan man bli av med sitt hyreskontrakt, kommer vi se sen. Det man ska göra då det är att man deponerar. Det betyder att man sätter in pengar på något sätt eller för över pengar till ett konto på Länsstyrelsen. Och då så meddelar man där helt enkelt att jag betalar min hyra till delar av min hyra via Länsstyrelsen och då håller de fast med de pengarna. Och då får helt enkelt hyresvärden ansöka om att få ut de pengarna därifrån. Det här gör man för att skydda sig mot att till exempel bli av med hyreskontraktet för att man inte betalar full hyra. Sen kan man inte göra det här hur som helst. Det finns mycket regler kring när man har möjlighet att sätta in, alltså deponera pengar hos Länsstyrelsen. Men ta för vana, om ni någon gång hyr en lokal och ni inte vill betala full hyra av någon anledning, deponera pengarna hos Länsstyrelsen så har ni i alla fall lite safeat upp er. Så. Och samtidigt som ni faktiskt har satt press på hyresvärden att rätta till det som ni tycker är felaktigt. En annan skyldighet man har det är att använda lokalen till avtalat ändamål. Det här framgår 12.23 andra stycket. Det betyder alltså att om jag hyr en lokal för att bedriva bageriverksamhet så får jag inte ändra ändamålet till att bara bedriva nattklubbsverksamhet. Om jag hyr en lokal för att sälja skor så kanske jag får börja sälja lite kläder också. Men jag får inte starta restaurang till exempel. Alltså, ändamålet med lokalen måste vara det som man har avtalat. Då kan man prata massa om vad det beror på så, men man kan väl tänka sig att till exempel, om vi tar det som ett exempel, att jag hyr en lokal för att ha skoförsäljning och sen helt plötsligt startar en nattklubb där. Ja, det betyder en helt annan nivå av störning av grannar och man kanske har andra öppettider, man är öppet på natten istället för på dagen och så vidare. Det kanske luktar mer illa, det låter mer och så vidare och så vidare. Så hyresvärden måste alltså godkänna ett ändrat ändamål, ett ändrat användning, en ändrad användning utav lokalen kan man säga. Ja, jag tror att det är lite så faktiskt rimligt att tänka sig. Men man måste alltså bolla alla sådana här idéer med er framtida hyresvärd. Är det okej att jag gör så här? Annars så får man kanske se sig om efter en annan lokal i värsta fall. Jag tror att det här också förresten, jag kan inte gå in för mycket detalj på det, men att man här kan på något sätt koppla in hyresnämnden och få dem att godkänna det ändrade användningsområdet. Jag låter det vara lite osagt, för jag har inte det i huvudet just nu faktiskt. Jag kan försöka kolla upp det kanske. Hej igen, ursäkta att det blev lite förvirring här, men jag var tvungen att kolla upp det där med
huruvida hyresnämnden kan lämna tillstånd till det. Och vi tittar här i 1223 då. Lokalhyresgästen får inte använda lokalen för något annat ändamål än det avsedda om inte hyresnämnden lämnar tillstånd till det. Sådant tillstånd ska lämnas om hyresgästen innehaft lokalen längre tid än 2 år och har beaktansvärda skäl för en ändrad användning samt att hyresvärden inte har befogad anledning att motsätta sig den. Ja, det innebär helt enkelt att jag, hyresnämnden, kan gå in och besluta om mot hyresvärdens samtycke tillåta en ändrad verksamhet i lokalen. Alltså ett annat ändamål. Men man ska ju tänka på här då också att det får inte vara så att hyresvärden har befogad anledning att motsätta sig det här. Där kan man till exempel tänka sig att jag antar, nu bara antar jag har inte sett något rättsfall på det här som jag har i huvudet just nu, men att byta ändamål från skoförsäljning till nattklubbsverksamhet. Man har antagligen befogad anledning att motsätta sig det med tanke på att man kanske inte vill utsätta sina grannar för öppet på natten, störning i form av ljud och lukt och så vidare. Så. Ja, det var det lilla insticket där. Vi får fortsätta där vi var. Hyresgästens skyldigheter pratar vi om. Använda lokalen till avtalat ändamål 1223, som sagt var andra stycket. Man ska vårda lokalen. Och det är också naturligt, det tänker vi ju självklart att vi får inte hålla på att förstöra lokalen. Normalt slitage, okej, men inte sånt som inte är normalt slitage. Det blir man alltså ersättningsskyldig för. Och det framgår av 1224. Inte störa grannar, som jag har varit inne lite grann på. 1225. Det här pratar jag en hel del om i lektionen gällande bostadslägenhet i privat juridik. Jag kommer inte säga jättemycket om det här, men kommer in på det igen när det gäller hyresrättens förverkande lite längre fram. Man ska alltså i största möjliga mån undvika att störa omkringboende och omkring hyresgäster, andra som har lokaler runt omkring eller bostadslägenheter. Och det kan också till exempel handla om störande ljud, lukt och så vidare. Och en annan sak man ska tänka på det är att enligt 1226 så måste man ge eller man måste ge tillträde för hyresvärden till lokalen. Hyresvärden har alltså laglig rätt att tillträda lokalen för att till exempel göra reparationer eller liknande. Man kan alltså inte hur som helst stänga ute hyresvärden ifrån lokalen. Det var det om hyresgästens skyldigheter gällande hyra av lokal.